Ullström med skottet i retur och det är reducerat. Broc Little. Avslutet från Linus Ullström så finns han. Ty Ready hittar Broc Little som hittar målet på nytt. Målskytt för andra gången den här matchen. Och Linköping fortsätter att vara hypereffektiva. Uppsvepande passning Linus Ullström. Och titta här hur blicken, hur han har balansen i mottagningen, passningen på tejpen. Och sedan det distinkta handledsskottet utav Broc Little. För Broc Little. Ullström knäpper iväg det och då är han där i alla fall. Med klubban och styr. Tredje målet för kvällen och hattrick för Broc Little. Svänger in, slänger upp stickan framför. Broc Little! Broc Little! Broc Little!